Mattias. Förlust med 3-2. Säsongen är över. Vad tycker du om matchen? Ja, jag tycker vi håller jämna steg hela matchen i stort sett. Det är tre inledda misstag som gör att de får tre puckar. Det är väl det. Jag tycker vi håller, spelar bra, håller dem utanför. De kommer inte så jättemycket, de ställer upp och styr. Och de är skickliga anfall, så jag tycker vi håller dem utanför hela tiden. Andra perioden, ganska hög press från dem, så får de 2-0 mål där precis i slutet. Känns som att matchen avgörs där. Ja, både ja och nej. Det är klart man vill ha 1-0 inför sista, och de gör 2-0 när det är 6 sekunder kvar. Det är jag som tappar min gubbe där. Vi kanske borde spela ett mer enklare sista sekunderna. Jag vet inte om alla hade koll på hur mycket det var kvar, men vi backar vet jag hade koll på att det var lite kvar. Så det var lite synd att tappa in den. Hur sammanfattar vi säsongen? Bayern till playoff, det var med beröm godkänt eller? Ja, när jag får sjunka in så tycker vi ska vara otroligt nöjda. Vi har väldigt dåliga förutsättningar, tränar 21 och så vidare, och inte ens en egen ishall. En riktigt dålig ishall, det är de sämsta i Sverige. Sköt inte isen eller någonting där. Och går så här långt. Så att, när det sjunker in så tycker jag vi ska vara jäkligt nöjda. 36 minuter, höll du tätt, sen trillar den inte slut. Ja. Tyvärr. Vad tycker du om matchen? Jag tycker vi spelar mycket bättre än sist. Tycker vi idag så ger oss själva en chans att vinna matchen. Det tyckte jag inte gjorde vi sist. Tyvärr så är det våra misstag att göra mål på. Men jag tycker vi gör en jäkligt bra match. Över, sett över 60 minuter idag. Säsongens bästa insats i sista matchen va? Ja, det får jag väl lov att säga. Det kändes bra, grabbarna hjälpte mig. Det blev inte så mycket returer och de har skott utifrån. Men det känns jättebra då. Vad tycker du om säsongen i stort? Jag tycker att vi gör en jättebra säsong med tanke på förutsättningarna. Jag menar, alla vet ju hur de är för oss. Sett över säsongen tycker jag vi gör det jättestarkt att gå till playoff. Och jag tycker att lagmoral, den är så pass bra och vi visar att man kan komma långt med det. Ja, Oliver Forsberg, vi har en riktigt, riktigt bra kämpainsats. Men det räckte inte riktigt hela vägen. Vad tycker du om matchen? Jag tycker vi gör det väldigt bra. Vi är ju med hela tiden. De gör mål på våra misstag. Och, jag menar, vi har väl i alla fall en 3-4 stoppträffar. Så att den här matchen kunde ha slutat annorlunda. Men vi tyckte vi behöll stoltheten hela vägen in. Ja, följ med flaggan i topp verkligen. Ja, verkligen. Tycker vi med. Nu har du bara fått reflektera i 10 minuter där, men hur sammanfattar du säsongen? Ja, jag är otroligt, jag sa det precis, jag är otroligt stolt över varenda händer, allt från spelare till lagledare, materialer och tränare med de förutsättningarna vi har och ja, allt omkring. Jag tycker fantastisk grupp och alltså, verkligen höjer sig från dag 1 till idag. Jag är otroligt stolt.